gratulationer. Grattis Göran. Tack. Du får sammanfatta lite kort. Jag vet ni har bråttom här. Ja då. Vi har ju inte någon tid att passa så, men det, det är ju en bit. Om vi ska ta lite från början då. Jag tycker ju att vi hade kanske förväntat oss någonstans att det skulle bli en värre anstormning än vad det blev från början. Vi hade pratat mycket om att de har vunnit mycket här och bra självförtroende. Och vi har ju varit här för att spela och haft en anstormning mot oss som vi tycker kanske inte kom jättehårt. Den kom ju kanske lite mera i andra ändå, men jag tycker vi spelar helt okej. Vi är tajta i egen zon, försöker hålla utanför. Försöker komma hem med forward, backchecka hårt. Sen får vi ju ett par mål och sådär. Det är klart att vi får kraft av det och liksom kan spela vidare på det. 2-1 kom ju där, jag vet inte vad tiden var riktigt, men sista 5-6-7 minuterna i andra kände jag att då var vi ganska illa ute. Vi började kasta puckar, fick inte ner dem på djupet. De fick vända mittzon och fick lite tryck där. Och jag följde verkligen ett mål också. Sen har vi ju lite flyt såklart, att vi gör 3-1 så fort efter att deras mål kommer där. Och vi får ju gå in med 2 mål. Och då klart att då har vi ju lite mer att jobba på. Men jag tycker också att vi gör en ganska bra sista. Visst, det kommer chanser och det kommer några hetare chanser. Men då är ju Mange bra i kassen och reder ut det. På det stora hela är det ju för oss en jättebra bortamatch där vi spelar bra försvar, tycker jag. Yes, Magnus? Nej, jag tycker ganska bra summerat. Jag tycker inte vi kommer fram alls i den intensitet vi har på hemmaplan. Om det har att göra med att det har gått för bra, om man blir lite bekväm, törs jag inte säga. Sen tycker jag vi går ut i andra och trycker ner dem ganska rejält. Då gör ju 2-1, men så är det oförsvarligt att man släpper in 3-1, samma bytet efter. Och det är allt för dåligt agerande i 2 situationer där som gör det, måste vi dra momentum, som man säger, alltså få gagna det målet där. Så är vi tillbaka på ruta 1 igen. Så tycker jag Sundsvall spelar jävla klokt och jag kan inte säga att spela på ledning, men det är lätt att man gör det, men spela klokt i hela matchen, men framförallt i tredje perioden. Men så får de ju väldigt psykologiska mål, eller får de göra dem, man får inga mål, man gör dem själv. Och första mål också är ju sånt som det vi har kontroll och helt enkelt inte alerta och kvicka nog till att göra någonting med pucken och likadant 3 och på den här nivån vi håller på med nu, så då straffas det. Och det gjorde idag, även om jag tycker jag har chans att göra fler än ett mål, men står bra på mål i det så tycker inte vi kommer fram riktigt när vi får lägen ändå. Och sen är det just stabilt och bra, spela så som det sista och gör en bra rådgame eller bortamatch då. Yes. Så allt för omständigt från vår sida, tycker jag. Ja, då tar vi lite frågor. Daniel, hur har vi? Magnus, du låter nästan lite förvånad, tycker jag, när du summerar. Är du det eller? Nej, jag är lite förvånad att vi agerar som vi gjorde här hemma. Jag är förvånad, inte alls Sundsvalls prestation på något sätt. Men jag är förvånad över att vi har fel idag som vi inte har gjort på, jag vet inte hur många omgångar, och tycker att vi har det här drivet. Vi spelar för omständigt, tycker jag. Mm. Jag spelar väldigt enkelt och snabbt från egen zon, vända spel och med fart. Det skulle väl likadant idag, men framgång föder krav, och då blir det så kanske att den här lilla splitsekunden man har snabb och alert förut, man kanske håller i lite grann och söker lite mer. Det tycker jag då möter ett kompakt försvar, eller kompakt slag. Så inte att få att vi förlorar, det är inte, för det kommer vi att göra fler matcher, men att vi icke fortsätter vårt spel som vi gjort här med intensitet och snabba spelet. Ni kan inte ha varit helt överraskade över att de spelar kompakt? Nej, det var vi helt klara över. Och det gäller också att kunna komma igenom mitt så snabbt och förpassa spelet i anfallszon, för där är det bra. Men som sagt, jag tycker det tog för lång tid på oss. Du brukar vara ganska snabb upp hit. Vi har suttit här och småpratat med Göran och Tänge nu. Fanns det en anledning till att du kom sent? Ja, det var det väl. Fanns det en del att prata om, menar jag? Ja, så är det ju. Det är en förlust och sådär i hockey. Man förlorar fler matcher, men jag säger alltid, hur gör man? Hur förlorar man? Så. Marcus Persson sjuk. Insjuknade idag. Marcus Persson, febersjuk, ja. Tycker du att det märks
att han inte är med, Simon är inte med, du har några till gubbar som inte, alltså... Det där, ja men då klart för vårt lag är det ju bra med Marcus som är duktig med puck och kerar mycket. Kar är tuff och hård och har mycket tyngd, skulle jag vilja sätta om två, tre tacklingar då när det var lite långt lag helt klart, men det är inte därför, men det har vi brukt dem idag i deras ting, men det har inte någonting med, de har andra ansvar istället, så det står vi inte och faller på, tycker jag. Känns det som att det här var någon engångsföreteelse? Bara... Ja, det vill jag ju säga. Skulle jag säga att så här kan vi inte agera. Även om vi har tillräckligt chans att göra fler än ett mål. Men ettan och tredje mål är ju ingenting. Det är för dåligt. Vi missade pucken först och vi missade pucken på tredje målet. Utan att Sundsvall på det sättet lägger upp och spelar upp någonting. Så är det en fin passning till tredje då. Men vi har pucken i 100% kontroll och det har vi varit väldigt bra på förr. Tog för lång tid att få omstället. Och även markeringen i sista målet är heller inte bra. För där har vi också varit väldigt tajta. Släppt in lite mål. Mm. Det är lite mål vi har släppt in 5-5 så här långt. Idag släpper vi in 3 som vi inte har gjort förr. Så jag hoppas det. Vi kommer att förlora fler matcher. Men vi må förstå att om man så ligger sist som Sundsvall eller man ligger 1 och 2 som Västerås eller AIK. Gör inte tingarna fullt ut och förlorar match. Och det gjorde vi inte idag. Det är Sundsvall bra till att inte utnyttja. Tack för det. Bra. Ja. Alltså, man ses. Ja, det gör det.